Tre minuter med de senaste nyheterna. God kväll, vi börjar i Sverige. Moderaternas Carl Cederschiöld blir Stockholms nya finansborgarråd. Det står klart efter en mycket het debatt ikväll. Och därmed kommer kommunalskatten i Stockholm att sänkas med 20 öre. Kabinettssekreterare Pierre Schori ser mycket allvarligt på skottlossningen med Iraks ambassad igår och har kallat upp Iraks chargé d'affaires till UD imorgon. Det här är inte vilda västern, påpekade Schori, som inte utesluter att ambassadpersonal kan komma att utvisas. Dottern till den berömda cirkusartisten Oscar Jevelo är nu uppspårad och kan få det arv på 3 miljoner kronor som den tyske jonglören lämnade efter sig. Monica, som hon heter, är idag 50 år och bosatt i Sverige men vill inte träda fram offentligt. Israel ska frige över 1000 av de cirka 10 000 palestinier som sitter fängslade. Israel lovar också att öppna palestinska universitet liksom skattelättnader för företag på Gazaremsan. Förbättringarna för palestinierna hänger inte samman med USAs utrikesministers besök i Israel, säger premiärminister Shamir. Ska vi se här. Ett stort antal nynazister drabbade ikväll återigen samman med kravallpolis och besökande polacker. Tidigare idag strömmade tusentals polacker över gränsen till Tyskland sedan visumtvånget avskaffats. Men polackerna möttes då liksom ikväll av stenkastning och rasistiska slagord av nynazister som också försökte blockera gränsövergångarna. Norges Röda Kors planerar att starta en landsomfattande insamling för de kurdiska flyktingarna i norra Irak, säger Ivar Sten Jonsen till Tre minuter. Röda Korset ska inom kort skicka förnödenheter till området. Bergenstanken Berger Duke kolliderade med en egyptisk färja i Suezkanalen i natt. 20 av passagerarna på färjan skadades. Berger Duke var på väg till Iran när kollisionen inträffade. Fällesrådet för det sörliga Afrika protesterar mot att Sydafrikas president de Klerk och utrikesminister de Bota ska få visum till Norge. De Klerk och Bota ska möta norska näringslivstoppar och har blivit inbjudna av ett företag som samarbetar med Sydafrikas konsulat. Och så här till sist vill vi gratulera Västeråspoeten Thomas Tranströmer som ikväll tilldelas Svenska Akademins nordiska pris på 200 000 kronor. Tranströmer är första svensk att få priset. Ska vi se på vädret. Det regniga vädret i Svealand och Norrland fortsätter. På vissa håll kan dock solen titta fram ibland, annars finner man det bästa vädret i Västra Götaland. Vinden över Norge ökar och det blir lite regnstänk i norr. Söder får en solig början, men ett regnområde drar in från Atlanten på kvällen. Det var allt vi hade just nu. Missa inte vår nya sammanfattning av huvudnyheterna. Och den kommer 24:30. God kväll.